Hej, jag heter Henrik Schyffert. Jag ska berätta vad som hände för några jular sen. Då satt hela familjen samlad och min syrra hade börjat träna någon sån där boxer size, vilket hon var väldigt stolt över och satt och skröt om det. Då mådde jag dåligt för jag var inte i centrum. Jag har nämligen en sjukdom som alla tv-apor har, att man måste vara i centrum. Så då hör jag mig själv säga, jag har också börjat träna, jag har börjat med yoga. Det har jag inte gjort. Men då tittade alla på mig och då blev det varmt och mysigt. Mitt svarta hål fylldes upp. Så då blev alla väldigt glada över det. Och då var jag tvungen att fortsätta sen och säga att jag har börjat med yoga. Jag kan inte yoga, jag vet ingenting. Jag kan den här. Den här minns jag. Den här ser på tv. Man gör den här. Den. Hitlers hund. Den kan jag. Skitsamma. Året efter, när det var julafton, då fick jag den här utav min syrra. Och så fick jag ljuga en gång till. Åh, vad härligt. Vad kul att ha en egen yogamatta. Det är så läskigt att låna de andras nere på Bikram-centret. Grejen är att jag aldrig använt den här. Den här har nu stått under 3 års tid. Bakom pianot har jag haft den här och stöttat upp. Så. Och när syrran kommer hälsa på så är jag tvungen att gömma den och sagt att jag har den på yogastället. Men nu kommer jag ut här som en icke-yogare och jag skänker den här yogamattan till stadsmissionen.se. För jag tänker att en julklapp som var onödig för mig kanske i framtiden ändå blir lite nödvändig för någon annan. Och då finns den här yogamattan då möjlig för er om ni vill ha den. Tack för den hjälpen. Förlåt Karin och alla i min familj och god jul till resten av Sverige.